Jenny Ljungberg, konstmecenat, en av Sveriges största samlare av fotokonst, är en av mina återkommande kunder. Hon anlitade mig under några år för att fotografera slott och herrgårdar, interiörer och exteriörer, för att visualisera hennes affärsidé. Hon återkom för några år sedan när hon var gravid och väntade sitt första barn. Då anlitade hon mig för att fånga slutet av graviditeten. Jag bestämde mig för att jag ville ta de här bilderna på hennes slott Häringe, strax utanför Stockholm. Hennes man, Jonathan Baker, flög in för att vara med under fotograferingen. Och nu hänger bilden som ett eget porträtt på Häringe slott i Marguerites sovrum. Familjen Ljungberg anlitade mig för ett familjeporträtt på Kungliga slottet i Stockholm i samband med att Jenny fick motta en guldmedalj för hennes arbete med att restaurera Häringe slott. Sen anlitade de mig återigen när det var dags för förlossning. Och det var en av mina mest fantastiska uppdrag jag har haft faktiskt. Jonathan ringde en eftermiddag och sa: "Kiki, we are 2 hours to go, come now." Jag slängde mig i bilen, körde fort till Karolinska, parkerade precis utanför huvudentrén och sprang in. Han fram tills det var dags faktiskt för lilla Sienna att komma ut. Och det här är bilder som hålls privata. Sen anlitade de mig i somras 2015 för deras bröllop. De ville att jag skulle flyga in och dokumentera 3 dagars bröllopsfest i East Hampton. Bröllopet ägde rum på Jenny's hotell The Maidstone. Så får vi se hur historien fortsätter med familjen Ljungberg. Stop, then the snow started coming down.